Siamo nera. Cos'è? Chi è che noi lo vedo? Okej, så nu är vi på väg till Pineapple igen och sen ska vi dansa jazz. Och Mo ska vara med. Bra Mo. Och jag har shoppat lite nu. På Forever 21. Jag har köpt en tröja. Så ni får se sen antar jag. Okej, men sen ska vi fortsätta shoppa och sen så ska jag dansa igen också. Det är vår dag. Nu så sitter vi på en jättemysig italiensk restaurang. Ja, jag väntar på wifi-koder. Och maten. Ja, det är jag kanske lite. Vi är jättesnåla, vi köpte så här billigaste man kunde välja. Coola. Vad får man aldrig när vi dansar? Ja, nu har vi dansat jazz. Det gick jättebra tycker jag. Ja. För dig också nog. Hej på er. Oj, ur fokus. Tänkte att det var dags att vlogga lite igen, det var ju ett tag sedan. Hej Mo! Hej! Nu så ska vi på, Natural History Museum. Naturhistoriska museet på svenska. Och se dinosaurier, fast skelett. Det ska bli kul. Nu ska vi bara hitta rätt tunnelbana. Är det den? Det var många. Det var många där som ska på museet idag. Men ger du? Oh god! Såg du när den var dig? Den nuddade mig! Ja. Vad coolt! Jul! Verkligen idioter. Ja. Vi har så här gått upp jättetidigt för oss här. Nu ska vi shoppa hela dagen och börja tidigt liksom. Och så öppnar inte ens affärerna för en halv. Bara halv tolv. Det är tolv. Ja, Primark öppnar halv tolv, men alla andra öppnar tolv. Och nu är klockan halv tio. Och vad ska vi göra nu liksom? Ja. Jättedumma. Jag vill jätta på affärerna som inte öppnar. Jag vill jobba. Kan man ha tid? Hela dagen. Ja. Ja, så ska jag ju dansa sen också. Det blir jätte... Kan vi inte alls gå många timmar på stan idag? Nej. Dumma, jag hatar söndagar. Nej. Då får vi typ göra det imorgon på stan också. Ja. Ska du dansa idag? Om jag ska det? Ja, vad ska du dansa? Jag vet inte riktigt. Men vi kan kolla på det nu. Vi tänkte sätta oss på typ Starbucks och någonting och planera och så här lägga upp en plan för så vi ska hinna med så många affärer som möjligt. Knäppa. Ja. Vi borde ta Primark idag och liksom äta länge typ och så. Ja. Så kanske vi kan skippa det imorgon. Mm. Då vill vi inte gå på Primark. Bra idé. Det kan vi faktiskt. Ja. Hallå. Hej Mo. Så nu har vi allt shoppat loss på Primark. Eller vad säger du Mo? Ja, det har vi. Det har jag med. Och så på Boots har vi varit och så. Nej, Boots. Jag säger... Boots säger jag ibland. Ibland säger jag Boots, men det heter Boots.
Nu ska vi till VS. Victoria Secret. Va? Nej. Om du hade frågat Emil, hade han vetat? Hade du vetat Emil? Jag tror nog inte det. Kaos alltså. Kaos! Det blir kaos. Det här blir kul. Oj, det var ju grönt. Och den med, vad bra. Kan vi bara gå rakt över hela vägen? Vi hade kunnat titta här. Kan vi korsa diagonal? Ja. Nu är vi på hemlis. Ni är så chaufför. Det är på ramlan. Det är vi och massa och familjen. Och jag mamma. Vi är så stel. Wow. Det här då. Det var Game of Thrones. Victor Kronos, kolla den! Mm. Jag har Hermione's ju. Jag med. Just det. You shine!